Hej, jag heter Eva Katarina och mitt i midvintermörkret så vill jag berätta om min mest hoppfulla och kraftgivande erfarenhet av omställning till ett mer hållfast och uthålligt samhälle. Det var när jag fick vandra med på den kyrkornas stora pilgrimsvandring för klimatet till mötet i Paris 2015. Vi var många tusen som var på väg då. Pilgrimsrörelsen slog sig ihop med klimatrörelsen. Och vi fick verkligen känna att vi var många som ville någonting annat. Som ville ett annat samhällssystem. Som ville få ett annat sätt att leva. Och vi fick uppleva det på många olika sätt under den här vandringen. Genom Tyskland och Frankrike. Från norra Tyskland till Paris. Det var en underbar upplevelse och jag fick många nya vänner som jag har fått kraft av och har kontakt med fortfarande under den här långa vägen mot ett nytt sätt att leva.